Det är som inte min YouTube-kanal för andra gången idag. Jag spelade in en video igår. Jag har spelat ännu mer ofta här nu. Jag har suttit och pillat med en trapper här som ska göra lite saker här. Jag ska bara ta ner den här jävla spegeln här upp. Det blir lite bättre ljus. Ljuset är så dåligt. Ni hör mig lite dåligt va eller? Skriv i kommentarerna. Det kan bli ett längre avsnitt idag för att jag har sett på folk på Skype som jag inte är riktigt vän med så, men lite halvvän med. Jag känner dem inte, men de är bra kompisar. Bra Det är bra kompisar för att man ska kunna spela ihop med folk. Du som jag kollar har det på Facebook, du fisken eller vad fan eller vad nu heter. Frisk eller vad heter du som jag hade kontakt med på Skype nyss. Om du liksom lirar mina ord här eller mina hur jag gör det. Gå in på min YouTube-kanal och sen går in på det där sen går in på YouTube på min YouTube-kanal, Djursnoping på YouTube. Om du kollar på det här avsnittet med. Då går du in på YouTube, sen kollar du efter djursnorkling. Skriv djursnorkling på YouTube, sen går du in där. Lite efter mig där. Sen trycker du av prenumerationen, det är när du har prenumererat. Om det inte går då får jag uppdatera med hela telefonjävlen. Gör det, så ska vi se. När du sa att jag hade 7 prenumeranter. Men jag såg bara att jag hade 2 eller 6 stycken. 36 på den andra på den julen 02 Nåtling. Så hittar du mig där och sen får du sen ska jag säga om jag hittar dig på min telefon sen. Jag ska se om jag kan fixa det. Jävla setup-skit. Men jag ska nog pausa lite och sen ända lite så kommer vi förbaks alldeles snart. Hej då! Tjena, välkomna tillbaks igen. Jag var tvungen att ta en liten paus här. Jag var tvungen att ta en paus här för att äta lite trick och sånt. Nu är jag inne på min andra sorts värld här. Sen jag sa ju förut, tror jag, att jag slog. Eller jag vet inte om jag sa det förut, att jag skulle byta värld, men att vi kör på en annan värld så länge.
Det får stå ut med det. Det får stå ut med att jag är lite... lite mörk i rösten, jag vet. Men det här huset här... det är jättefina huset, kolla det här. Det här huset här som ser på tullen här, det är skit. Men det är skitsnyggt. Jag brukar min spån. En spån. Det kommer en gutt och gutt här då. Nej. Jag klipper in sen. Efter det här så ska vi göra ha en... då ska vi ha en vlogg. Då ska jag klippa in en liten bit av en vlogg. Glöm inte att vara för starka i kaffe. Vad gud. Jo, mer med det. Men det här blir nog sista snittet just nu. Och sen får jag se om jag spelar in mig sen ikväll. Jag ska klippa ihop något här, men... det var nog allt jag ville idag. Så får det komma upp en ny, kanske en ny video imorgon förhoppningsvis, som jag orkar. Jag ska till skolan imorgon. Fan vad tråkigt. Kom upp! Om ni tycker att skolan är tråkig. Jag är inte sponsor av kaffe. Nej. Men om ni är någon som vill sponsra mig med kaffe. Kör på bara. Om någon vill sponsra mig med kaffe. Kör på bara. Sponsra mig gärna med kaffe. Om ni vill. Jag älskar kaffe. Men det här blir nog sista nu, så vi får ses i nästa avsnitt. Glöm inte att tumma upp och prenumerera, så ses vi i nästa video. Och så, hejdå allihopa!